Vi ska gå till Mohammed igen som minglar med flera artister. Ja, Celinda, jag står här med Suzy P. Hur känns det att vara med i Melodifestivalen? Jättekul. Jag är så chockad att jag kom med. Jag kan inte förstå det tills idag att jag ser alla folk och sånt. Så det är nu jag förstår att jag är med, men det är så kul. Och du är från Helsingborg och väldigt stor på YouTube där du får många streams och sådär. Varför väljer du att vara med i Melodifestivalen då? Jag vill att vara med i Melodifestivalen på grund av att jag har sett att folk har kommit så långt. Och jag älskar uppträdande, vad de kan göra med uppträdande. Och det är så mycket, man når ut till så mycket folk. Så. Ja, och egentligen tänker jag så här. Du är ung, du är populär, det går bra för dig. Behöver du Melodifestivalen eller är det mer att du gillar liksom allt runt omkring och få synas i Melodifestivalen? Alltså, jag vill vara med allt. Alltså, i detta livet så vill jag ta vara på allt. Jag vill ta alla chanser? Alla chanser, jag vill vara med allt. Det spelar ingen roll hur stor jag är, jag vill vara med allt. Jag vill nå ut till så mycket folk som möjligt. Så Melodifestivalen, det är en stor grej. Så att jag är med här, det är bara wow. Hur tror du publiken som du har på YouTube skiljer sig från publiken under Melodifestivalen och den publiken Melodifestivalen ger dig? Alltså, vad jag tror är att mina fans, de är mer riktade mot Instagram. Det är inte så mycket, jag tror inte det är så mycket TV där, utan det är mer sociala medier på Instagram, Snapchat och sånt. Men just Melodifestivalen vet jag inte, men om jag är med så kommer mina fans vara där och backa mig såklart. Och vad kan du säga till dina fans om låten Moves? Jag vet att du inte får sjunga den, men kan du beskriva den? Moves, det är en låt som har jättemycket energi, den är dansig och det är så mycket glädje bara. Har du moves? Om jag har moves? Ja, såklart! Då så, med de orden går vi tillbaka till studion och Celinda. Tack! Tack så mycket. Nej, men du kan inte fråga om de har moves. Det är klart att de har moves, Mohammed, om de är med i Melodifestivalen gissar jag. För det är ju mycket show också, eller hur? Ja, det är inte bara musik. Väldigt mycket show och det antar jag att Suzy P ska bjuda på. Ja. Mm. Och det handlar om kärleken till musiken och dansen, hörde vi det tidigare då. Och hon har en väldigt stor följare på sociala medier, verkar det som. Ja, ja precis. Hon har ju byggt upp liksom sin fanbase, verkar det som, på YouTube helt enkelt. Mm. Hon började med covers och sen släppte hon en debutsingel i våras. Hon har varit lite kontroversiell för att hon bland annat sjunger om knark fast hon är väldigt ung och det har liksom väckt mycket diskussion. Just det, en del negativ uppmärksamhet som man vill säga där. Ja, precis. Hur har hon bemött det då, vet du det? Jag känner inte till hur hon har bemött det. Vad mer kan du säga om henne då? Här ser vi ju bilder på henne från när hon har medverkat, ja just det, barnprogrammet där i Sommarlov, ja. Ja. Där har hon varit med. Och det blev också skriveri om det, vill jag minnas. Ja, hon sjöng då den låten där hon då bland annat sjunger om knark. Och fast hon hade skrivit om texten då, just det. När hon framförde den där. Mm. Men det var många som tyckte att det var olustigt. Och egentligen så är hon ju för en mainstream-publik ganska okänd. Så att det här kan ju vara liksom en liksom dörröppnare in till en större publik för henne. Mm. Men hon är ju som sagt väldigt ung och har ju liksom inte varit igång särskilt länge liksom, när hon släppte debutsingen i våras. Just det, bra. Och vi ska ta oss igen till vår flygande reporter, får vi säga, Mohammed Said, som nu befinner sig tillsammans med drängarna, verkar det som. Mohammed.